Du gjorde två starter i Svenska Cupen. Mm. Och sen satt du på bänken mot Hammarby. Ja. Ja. Men i Allsvenskan så har du inte varit med i truppen. Mm. Har du några tankar om det? Nej, jag har haft en god dialog med tränarna hela vägen. De har snackat med mig och sagt att det inte är på grund av att jag har varit dålig eller någon dålig prestation, men att vi har en så pass bred trupp och spelare på bänken som kan täcka flera positioner. Så just nu då, så var inte det nog för en bänkplats, men jag tar det kun som motivation och det får mig att jobba ända hårdare, så det är fint. Hur ser du på konkurrensen just nu? Nej, det är otroligt bra konkurrens i gruppen. Det är nog det bästa laget jag har spelat på, i alla fall i hela min karriär. Så det är jämnt och gott i alla positioner och ja, väldigt bra konkurrens. Är det höger ytterbackspositionen som är din plats, eller kan du lika gärna spela vänster ytterback? Hela min karriär har jag ju spelat högerback, men det gick ju fint i cupen som vänster, så om jag får chansen till vänster så tar jag den med öppna armar. Hur tycker du att din utveckling är här i Djurgården? Hur ser du på träningsmiljön och så vidare? Jag tycker den har varit jättebra. Jag har fått goda beskeder från tränarna om vad jag måste bli bättre på. Och tycker att vi, både jag och tränarna, börjar att känna igen det vi har pratat om. Då. Och få bättre touch och bättre passningsspel och så. Och det tycker jag har varit jättebra de sista veckorna på träning. Ja, fint att höra. När hoppas och tror du att du kommer debutera i Allsvenskan? Det är inte något jag driver och tänker så mycket på just nu. Jag tänker bara på att bli bättre, och så när jag får chansen så ska jag verkligen vara bra. Känner du dig redo för att ta en plats, eller känner du att du behöver tid att komma in i vårt spel och tempo? Jag tycker att om jag hade fått chansen så tror jag nog att jag kunde gjort en bra jobb, men det är också positivt att jag får god tid till att utveckla mig då, och jobba på det de tycker jag ska bli bättre på, så att när jag får den chansen då, så är jag verkligen bra. Om jag tolkar dig rätt, du känner ingen stress, utan du känner att du är i en bra miljö, du utvecklas och du har tid att komma in i det. Ja. Och alltså, nivån på träning är jättebra, så för mig så det är som regel på träning det man blir bäst, så det är bara bra. Fint att höra. Mm. Hur tycker du att livet är annars då? Du har trots allt flyttat hemifrån till ett nytt land och en ny stad. Hur tycker du att livet är utanför fotbollen? Jag tycker det är bra. Jag har blivit tagit otroligt gott emot och fått goda vänner. Mm. Så för mig så tycker jag det bara har varit positivt. Och så hvis vi ser på restriktionerna och lite sån i Oslo just nu, så är det en mycket bättre plats att vara i Stockholm. Är det? Lite öppnare? Ja. Vad gör du till exempel efter träningen idag? Vad gör du då? Det varierar väldigt. Om jag har haft en tuff träning och känner mig trött, så kan jag bara slappa av resten av dagen. Eller kanske tar en träningsakt till, eller för exempel är med Elias efter träningen, eller någon av de unga killarna i laget. Vad gör ni då? Vi kan gå på kafé, ta en kaffe, glass ljus eller annat. Bara snacka, vara lite sociala. Trevligt. Mm. Ni bor grannar du och Elias, va? Ja. Ja, vad fint. Härligt. Så det är det framförallt med grabbar i laget som du umgås? Ja. Det är väl det, med tanke på corona också, så är väl det bästa att vi håller oss internt i lag också. Ja, vad roligt. Det är jättekul att få följa din utveckling, och du har gjort ett jättefint intryck här dina första månader. Så vi håller tummarna att vi får också se dig i Allsvenskan framöver, men det är inget bråttom. Nej, nej. Toppen. Tack ska du ha. Tack så mycket. Ja.